Du, sista. Precis i sista sekund. Nej, alltså, Yes. Käften. Nej, alltså, Tjena, idag blir Fallgrace med Lefty. Fuck, långa intro kör vi. Det där var fort intro, Bam, what's up alla dundergrisar. Okej, vi ska köra Fall Guys. Jag kör då Fall Guys med Lefty. Jag vann då med 6-2. Och nu spoilar jag hela videon, men ja. Jag vann då med 6-2. Tannmel. Så. Den här banan hatar jag, men den är så jävla fucking jobbig och jag hatar den. Åh, jävla fucking dundergrisar alltså. Så jag trillar, alltså, så jävla dålig. Säg inte trilla, för det är så jävla cringe bra. Nej, jag trillar igen! Men Scurry ramlade igen. Alltså, what the fuck, det här är ju skit. Jag ramlade inte 5 gånger. Alltså, kan du åka ner, grabben? Det är så jävla effekt upp, kan du åka ner? Jag kommer inte ens qualify, jag lovar. Om du inte, alltså, vad fan, kan du åka ner en gång? Alltså, kan du åka ner? Nu. Kommer du qualify? Nej. Qualify, yeah, my baby! Jag kommer legit inte qualify. Nej du, här är den. Här är då. Lefty. Han hoppade. Kommer han qualify? Jo, det här gör det. Fan bara. Du, sista. Precis i sista sekund. Men mot noll, jag måste gå ut med min hund nu. Va? Ja. Vi ska ju räcka. Sämst, jag måste gå ut med min hund. Men vad fan, vi spelar in nu. Ja, du, jag kommer tillbaka snart. Alltså. När då? 10 minuter. Varför vi? Jag har ju redan satt igång allting. Ja, men du fortsätt filma. Jag kommer snart tillbaks. Men, nej, men gör det bara sen. Nej, jag hinner inte nu. Jag måste göra den. Ja. Nu ska jag ta till en gutt med sin hund. Alltså, vad fan, mitt när vi gör på räcker. Alltså, vad störande. Alltså, vi hade fan gjort upp en plan. Vi skulle göra nice videos. Så bara ska han dra ut med sin jävla hund. Ja. Nej, det är cringe! Jag har nog aldrig qualified på den här banan, för den är så jävla fucking cringe. Nej, alltså! Jag var typ sista som kom, som eliminerade. Men jag kommer tillbaka sen, för alltså, det är inte så jävla... just den här! Fan, den här vill jag ta på mig, alltså. Jo, jag kommer tillbaka snart, för att jag vill fan inte köra själv. Det är inte nice, det kan vara med content. Så ja, vi ses snart. Eller bara se om vi ses när jag... Så, okej. Nu är jag då tillbaka här igen. Alltså, varför skulle du gå ut med din hund? Jag gick ut med min hund, jävlar. Men varför? Det är bara cringe. Varför har ni ens en hund? Varför har du inte en hund? Jag hade den, men jag åt upp den. Jag kunde inte hålla mig. Jag var åt upp den. Det var så jävla gott. Men det var jag som åt upp den. Ja, men varför? Hur kan du liksom hålla dig så här, liksom, och inte äta upp din hund? Ja, men alltså, det är bara att ta en bit av katten ibland. Ja, men hunden, det är den som är liksom, den saftiga. Ja, sant, men jag överlever, alltså, jag är inte så stor i maten. Jag klarade det! Jag är stolt över mig själv. Nej, det är det inte. Hej, jag klarade det. Och där är vi qualified! Joel? Ja? Har du på kameran? Åh, tjena. Jag går sämst, va? Förlåt, Noel. Qualified, du också? Ja. Snick. Slime climb, den hatar jag mest av alla banor. Ja, den är så jävla äcklig. Är vi med varandra? Ring till sidan, följ efter mig. Åh, cringe. Ge mig. Va? Tänk om det inte var hål. Easy, kläpa. Nej, fuck, ja. Där var nära, jag tar cringe. Cringe. Kom igen. Det är 3 personer som behöver ramla ner, va? Ey, what the fuck, En till, Nej, det är han då! Let's go!
sagt yes, fa- tack så fan. Du Lefty, du hjälpte mig att kolla för. Fuck you, jag någon slängde ner mig. Han, det var sista som fucking... Någon bara, då tog mig bara, nej, du får stanna här, du slängde ner mig. Åh, oh, den här är den jobbigaste. Jag har aldrig ens kört den här. Nej, vänta, jag har qualified det, vänta, va? Va? Jag qualified det. Qualified du? Ja. Nice. Ja, jag har den, jag har den. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. 11, 10, 9, 8, 7. Åh, oh, ja, jag har den! Jag har den, jag har den! Nej! Nej! Yes! Nej! Yes! Käften. Nu får du kolla på mig. Elva qualified. Hoppas att jag vinner. Ej, den här. Kolla, bara följ efter alla andra. Det är typ pissenkelt. Alltså, jag kör aldrig risky. Eller i början får man köra risky. För du gör ingenting om man inte... Här är du, här är du. Här gör ingenting om man inte risky. Kolla här, kolla här. Nej, den funkar inte. Ja, nu gör det. Första gången, första sekunden är det nu. Vad kvar det? Ja, jag styr dem. Nej, risk inte nu, för nu är det nära mål. Ja. 6 stycken på den här. Där, bra, gå dit. Nej, risk inte. Oh! Du var så jävla nära, du var bara divat, alltså en noob! Åh, oh, det där var så jävla cringe! Okej, Samuel. Okej, här kommer Samuel. Ja, Samuel. Fort! Perfekt. Fortsätt, Folkest, nu! Okej! Okay. Jag hann precis in igen! Fuck! Det är cringe, du säger cringe. Oh, cringe! Jag kommer kolla på det som är. Åh, oh, inte si så jag hatar. Fast den är lätt nu, men den är så jobbig. Det är så tråkigt. Det är jag som si så. Är du seriöst? Si så, det där är sjukt. Det är inte lätt när det är svårt. Podcast gone! Åh, oh, det fanns! Det går inte. Åh oh, nej, ja, vi kör då. Det är round over. Är det? Yes! Losers, de drar. De försöker gå emot. Losers. Jag kan inte ljuga, han bara vibar. Fuck. Det är dina grannar. Det är dina grannar. Jag kollar på en. Jag ska inte ljuga, han är aina. Volt nord, dropping fat. 6 stycken är nog. Fat. Nej, sitta och slänga ner mig. Alltså, folk försöker slänga ner mig. De vill bara ha min drift. Nej, men det är inte så jävligt! Åh, nej! Jag såg inte hålet! Cringe! Brutalet kroppen som man det tar tog! Nu blir full fucking tryhard. Men vad fan! Vadå? Jag blir kickad så fort vi kommer in. Ja, vi banger här. Tack så mycket för att ni kollade. Jag pallar inte kör, men det var alltså en video, vi vann inte, vi är sämst. Glöm inte att kolla in den här videon om jag inte glömmer lägga in en video som jag fucking alltid lägger in. Så bara på Lefty här om ni vill, så bara på mig, någonstans, jag primar fucking inte hela skit under den här videon.